Tjenare, välkommen till en ny video. Idag är jag på Sportfiskemässan. Och om stabila 5 minuter så öppnar mässan för allmänheten. Så nu måste jag ruscha till Abemonten och göra mig redo att möta alla trevliga besökare. Det är dag 1 av 3. Jag ska vara här fredag till söndag och förhoppningsvis kommer jag få träffa många likasinnade härliga fiskare. Mässan är öppen, folket väller in. Bas på det! Här har vi häftiga grejer. Abu gör ju som bekant sina klassiska ambassadörer och i den här lilla glasmonten så finns det en liten kulmination av fina häftiga custom-grejer. Speciella gamlar, speciella rullar, till och med en klocka. Så det här är verkligen ett axplock av Abu Garcias ingenjörskonst. Det där är fint. Kan innehålla spår av rullar här på våran vägg. Vi har hela Revo-serien, Zenon-serien, även andra rullar. Det är perfekt om man vill komma och klämma och känna på en fin abborrulle, gäddrulle eller vad som helst rulle. För vi har full rulle i våran monter. Även i år så har vi ju en stor fet pokal i montern från Pike Fight. Och dessutom vinnarbetet, Breaking the Law-betet. Den här häftiga, gigantiska, braxfärgade öringen som hjälpte till att kamma en bucklan för Tobbe och Adrian. Står på ett podium här i montern för att verkligen visa vilka som är mästarna av Pike Fight. Det finns ju både det ena och det andra att se här på mässan. Båtar, mat, fiskedrag, fiskerullar, allt. Snart dags för pooldemo. Får man ladda upp med lite energi. Nummer 2 idag, det vill säga. Ta några andetag och några klunkar här bakom montern innan jag och Tobbe ska upp och dema lite beten i akvariet. Vi har en proppad låda med massa olika nyheter och gamla grejer och allt möjligt som vi kan riva av. Så vi får se vad det här leder till, men det blir nog kul. Och om vi flyttar fokus till en lite mindre betet så har jag en riktig favorit för abborrfisket här faktiskt. Om man bara vevar en burke stanna, då rör den sig men som en traditionell wobbler, men det är när man knycker med spöet som det verkligen kommer till sin rätt. Bara något knyck i taget, låta betet stå still väldigt, väldigt länge. Verkligen försöka truga den här fisken till att hugga. Den hugg inte på vad jag än kastar tillbaks till det. Men när jag testade att kasta tillbaks en sån här realistisk öring så hugg den på direkten. Och sen förra året så kommer Hilo i en ny modell som vi kallar för Beast Hilo. Och den har samma DNA som den klassiska Hilo. Nu fiskar den väldigt, väldigt grunt. Och Beast Hilo, den finns egentligen en flytande modell som den är fiskar med nu. Det skiljer sig väldigt mycket mot mängden av wobblers eftersom man kan ställa skeden och avgöra djupet själv. Så Beast Hilo, väldigt mångsidigt bete. Just det här jerkbaitet jag fiskar med nu, det är en Berkley Silla Glider. Det finns 3 stycken storlekar. Är det varmt i vattnet så kan man även här variera insvinningshastigheten till det snabbare. Berkley Silla Glider, ett väldigt effektivt bete som passar bra även nu på våren. Så det var det vi hade att visa från Abu Garcia och Pure Fishing. Har ni några frågor om våra beten, våra spön, rullar, vad som helst så finns vi i montern alldeles intill här. Och vi ser fram emot att träffa er på mässan. Tack så mycket. Tack. Abemonten är ju proppad med allt från gamla favoriter till lite nyheter och vi har lite nya spön till exempel i år. Nya Orra-serien här. Täcker in typ allt. Abborre, gädda, gös, havsöring. Så, och till en billig peng ändå.
Fina spön, inte särskilt dyra. Kommer nog passa till många olika fiskare, så att det här är en spännande nyhet. I år har vi ju sällskap i monten, kan man säga. Numera sitter jag och Garcia ihop lite med Savage Gear. Så nu finns det mer än bara gamla high-lows och atomdrag, kan man säga. Vi har liksom allt från små grejer till fullständigt enorma mörtar och liknande. Och det är ju väldigt spännande med lite nya beten i, under samma sortiment, alltså Pure Fishing-koncernen. Så det är kul verkligen med lite tillskott i familjen och lite mer utrymme i montern, eftersom Savage delar montern med Abigård. Hej, Arne från Savage. Min absolut favoritbete för abborrfiske när det är tröga dagar, det är en liten nedsalamander. Det är ett nedbete som flyter. Det är riktigt helt att fiske sakta på bunn. Så förlingsfiske och höstfiske till tröga abborrar måste pröva det. Och då har vi också en annan kul grej som är vår Gobi Ned. Vi har finner på gobin. Så när du fiskar med Carolina rig för exempel, så vill den flyta upp, måste ha i lådan. En liten naturfotografering. Ja. Vi har träffat på några sköna gäddor här som inte vill skrämma, men vi vill få en liten skön bild på dem. Vilken jävla fula båge där. Det är persiden vi vill filma. En av nyheterna vi ställer ut med är våra nya MacPikes. De är uppdaterade från den förra versionen. Förra versionen har ju några år på nacke vid det här laget, och nu har de gjort om MacPiken till en ny modell. Den är lite rundare, lite annan form än vad han hade förut. Men samma storfisk fångar förmåga, eller vad man ska säga. Med riktigt effektiva beten som ska bli kul att testa lite mer av nu när säsongen drar igång på riktigt. Jag ska hälsa från min prenumerant här, Jeddis. Han säger att tack så mycket för att du tittade på den här videon och hoppas du gillade den. Gilla och prenumerera gärna, så ses vi nästa vecka. Skitfiske på er. Var det så du sa?